Den 11 november meddelade familjen att Sven-Bertil Taube somnat in, 87 år gammal. Nu har det gått en tid sedan stjärnan somnade in och under årets Guldbaggegala fick han ett särskilt nummer tillägnat honom. Det var under måndagskvällen som SVT valde att visa ett klipp med stjärnan där han får skicka en sista hälsning till publiken. Sven-Bertil sjunger vackert till publiken och tittarna innan några andra stjärnor tar vid för att hylla honom. Albin Li Meldau kliver fram och tar vid när Sven-Bertils sista toner ebbar ut. Den folkkära stjärnan börjar ta ton till Taubes klassiker, Så skimrande var aldrig havet, och sätter såväl publiken på plats och tittarna hemma i trans. Det går inte att slita blicken från Albin när han sjunger Taube som ingen aldrig någonsin hört. Hans varma och nära ton gör att det är svårt att hålla tårarna tillbaka. Och när Anna Stadling dyker upp, då fortsätter gåshuden att spridas. Anna fortsätter med att sjunga klassikern, Änglamark, och Albin tar ton tillsammans med henne i refrängen. Deras två röster smälter samman och det är svårt att inte få ståpäls. Då dyker Helen Sjöholm upp och tar ton till, Så länge skutan kan gå, medan Anna och Albin står bakom henne. När de tre stjärnorna sjunger tillsammans är lyckan total. Hyllningsnumret känns nära och känslosamt, och det är svårt att inte dra på smilbanden.